Säg mig, har du lust att jag berättar en saga för dig som de berättar för barnen i England? Det handlar om en gumma, förstår du. Och hon bodde i en liten stuga med en trädgård omkring. Och där växte både potatis och grönsaker och blommor. Men gummans stora stolthet, det var en tulpansäng. Och du kan inte ana vad fin den var. Hon hade tulpaner i alla färger. Skära, röda, violetta, vita och gula. Och hon vattnade dem och hon skötte om dem. Och på gamla människors vis så pratade hon med dem. Och tyckte att de var ett riktigt bra sällskap. På den tiden när gumman levde så brukade älvorna hålla till på en äng bortom hennes täppa. Där kunde de leka och dansa ostörda. För dit kom sällan några människor. Men älvorna har sina familjebekymmer precis som alla andra. Under varma sommarnätter när det var så starkt månsken, då låg de små älvbarnen vakna och kunde inte somna. De bara pep och grät. Och mammorna måste sjunga vaggvisor för dem. Och ibland trodde de att de aldrig skulle komma iväg till dansen. Men en av älvmammorna fick en utmärkt idé. En kväll så tog hon sitt barn och bar in det i gummans trädgård. Och gumman var där och höll på att rensa ett morotsland. Men hon kunde inte se älvan och barnet eftersom de var osynliga för människoögon. Och tyst, tyst flög älvan upp över tulpansängen. Och så lade ner barnet mjukt och bekvämt i en skär tulpan. Och när sen vinden vaggade blomman och älvan sjöng en liten visa, då somnade barnet strax där jättegott. Och den kvällen hann älvan klä sig i sin fina dansdräkt av spindelväv och maskrosdun och kom allra först till balen. Men det dröjde flera timmar innan de andra älvmammorna kom. Och flera av dem var riktigt trötta och sa att det var bra besvärligt att barnen blev så kinkiga av månskenet och av värmen. Men den första älvan talade om hur de skulle bära sig åt. Så nästa kväll tog alla mammorna sina barn till tulpansängen och lade dem mjukt och skönt i de vajande blomkronorna. Och snart så sov de sött varenda en. Från den dagen blev tulpanerna ännu större och vackrare än förut. Och färgerna blev klarare. Och älvorna gjorde så att de också fick en mild doft som vanliga tulpaner inte har. Och när byborna gick förbi trädgården om kvällen så hörde de en svag, sövande melodi därifrån. Det var älvornas vaggsång för sina småbarn. Och gumman blev så förtjust över att blommorna tog sig så bra och hon plockade aldrig en enda av dem. De fick stå där tills de vissnade och kronbladen föll till marken. Och först trodde gumman att det var det vackra vädrets förtjänst att de blev så där höga och ståtliga. Men nästa sommar var det likadant och sommaren därpå också. Och älvorna hade fortfarande sin dansplats på ängen. Och deras barn fick sova i tulpanvaggorna. Men så dog den gamla gumman och stugan blev såld. Då kom den i händerna på en riktig tjurig karl som inte hade det minsta sinne för blommor. Den där marken kan utnyttjas bättre, tänkte han. Och så tog han sig till med att gräva upp alla tulpanerna och kastade dem på sopbacken. Och så sådde han persilja där istället. Och sen hade älvorna ju ingenstans att lägga sina barn under danskvällarna. Och de blev väldigt arga och så samlades de till ett rådslag på ängen. De hade tyckt att tulpansängen var deras och nu hade en människa kommit och tagit den ifrån dem. Men han skulle nog få se. Och när nattimman föll lät de älvdansen gå genom trädgården och så blåste de kall andedräkt på persiljelandet. Och knappt hade persiljan börjat spira upp förrän den vissnade. Och den där snikna karln, han försökte så andra saker, kol och sallad och spinat och sparris och sånt. Men det gick lika illa. Älvorna kom dit och andades kall luft och så dog det. Och till slut så lät han landet stå osått. Och snart hade det vuxit ihop till ett enda virvar av tistlar och nässler och annat ogräs. Men älvorna glömde inte gumman som hade varit så snäll mot dem. Hon hade inga släktingar och när hon dog fanns det ingen som kunde se om hennes grav eller plantera blommor på den. Men det skötte älvorna. Varje fullmånenatt begav de sig till kyrkogården och rensade bort ogräset på graven och planterade nya vackra blommor.
och folk var så förvånade över att graven alltid var så fin och prydlig fastän ingen människa skötte om den. Men några av gummans grannar påstod att om nätterna så kunde de höra sång därifrån. Och de sa att det påminde precis om den där skymningsmusiken som de hade hört över tulpansängen.